Ja, det var du som var så snygg, ja. Han måste, han har filmat lite den andra killen också, va? Det är bra. Är han snäll mot dig? Han säger inget dumt och så, va? Nej, han är så snäll. Så. Ja, han är riktig, han är riktig nallebjörn egentligen. Pratar om dig? Jag pratar om dig, ja. Ja, du är inte, nej. Du behövs ingen smink. Ja, men här kommer den killen med. Ja, hallå där. Hallå där. En god värmlänning, vet du. En god värmlänning? Ja. Du med? Ja. Du, vad gott att höra. Ja, verkligen. Vad tyckte jag med? Ja, du kör ditt eget öl, som inte, den är konstig. Alltså jag har svårt med pluggen. Ibland tycker jag att det är ganska kul att lyssna på den. Ja. Känns lite så här hela med halva lugn. Ja, man hade, nästa gång. Ja. Känns det bra eller? Ja, känns det bra. Ja, men kolla. Känns bra? Ja, det är gött. Härligt. Ja. Tycker du inte om hållning? Ja. Snygg kamera. Fett snygg kamera. Skitsnygg. Bra. Bra färg. Känns bra? Ja. Känns bra? Ja. Ja. Ska vi köra igen? Ja. Ja. Där. 04 gask. Oh.